Och så går med mig. Kultpallet. Och du blir, tar du på det här? Det här. Min man. Ja, det är därför han är här nu. Han snyggt. Han snyggt. Nere i hugget där. Ja. Och vad det du kände? Ja, totalt mitt. Det är ju grejt. Jag kände vad mina hade fixat. Jag tyckte att det var en ängel är det. Får du besitta en för dig? Det vill jag kalla mig hemma. Det är det. Nej, det är det. Det är det. Det är det.